Thank you.
för några veckor sedan i Åstugan, där vi brukar repa och öva nästan hela tiden. Och jag minns den dagen, för det var den första dagen efter vintern, när solen äntligen letade sig in i alla rum i Åstugan. Till och med in i det kallaste rummet, kontoret, där ingen brukar vilja öva annars. Så där satt jag och var inte lika kall som man brukar vara där inne. Och för mig så handlar den här låten om att längta efter något som man tycker väldigt mycket om. Nu ska vi fortsätta med Klaras låt. Ja, nu är det som sagt min låt som jag har skrivit. Och den heter Kalufs och Rufs. Vilket är lite roligt, för att jag visste inte vad jag skulle döpa den här låten till. För jag hade liksom spelat in den som ett röstmemo och sen så kom jag inte på vad den skulle heta. Så då skrev jag bara in massa random bokstäver och sen autokorrektade den det till Kalufs. Och jag tänkte att det här passar jättebra. Och sen så lade jag till Rufs. Så att den heter nu Kalufs och Rufs. Och här kommer den.
medan det är lite instrumentbyte här nu på scen så blev jag ombedd att dra någon rolig vits här. Så... Ja, men det var inte jag som ville det från början, men i alla fall, så här kommer en liten rolig en som jag kokade ihop här om natten. Och det är... Hur många folkmusiker krävs det för att byta en glödlampa? Bara en, men alla andra skulle påpeka hur de har lärt sig göra det. Ni som vet, ni vet. Ja, då var det min låt. Jag var lite kluven om vad jag skulle kalla den här också, liksom många andra. Jag kom fram till att den fick heta Kontrast, för det är ganska mycket kontrast i den. Jag tänker mig att den handlar om någon slags liksom sinnesomsättning från höst och vinter till vår. Jag får nöja mig med den beskrivningen just nu. Thank you.
trevligt att lyssna på hittills. Det kommer bara bli trevligare. Mest talar jag om... Nej. det är sista låten för oss, då, ja. Och den har jag skrivit. Sami heter jag. Den heter så mycket som Ragalopp. Och jag bestämde namnet rätt tidigt. Sen nu framåt slutet så insåg jag att det beskriver inte låten jättebra. Mer än att hur jag skrev den. För jag skrev det medan jag lyssnade på sån här drönarton. Och det används, har jag fått reda på, mycket i indisk raga musik. Men låten är inte alls indisk inspirerad. Så ja, men jag fick heta det i alla fall, Ragalopp. Det är mer åt jig-hållet. Håll till godo. Thank you.
heter Region VG, även kallad Region Vegeta Gang. Det är inte att förväxla med VG-regionen. Region VG. Ja, här kommer de. Och de börjar med Klaras låt.
så mycket. Den har jag som sagt skrivit. Hej. Och den är inspirerad av en musiker som jag gillar väldigt mycket som heter Sara Parkman. Och jag har valt att döpa den här låten till Kallt i parken. Dels som en hyllning till Sara Parkman och också som en hyllning till Lunds botaniska trädgård som jag var i februari förra året när det var väldigt kallt. Och tyckte att den stämningen som var där passade bra med den här låten. Nu ska vi spela Annies låt. Nej. Olofs låt. Då blir det faktiskt två låtar som jag har skrivit. Och det första, det blir en gånglåt. En liten fin och vemodig melodi. Och den har jag spelat länge utan att riktigt ha ett namn på. Men nu i veckan så kom jag på att det var höst. En ganska ledsen men ändå hoppfull melodi. Och då tänkte jag, det måste ju ha varit för att svampsäsongen var över. Så då tänkte jag, den här får heta Svampsäsongens slut, en fin allitteration som både sörjer det som nu inte längre är kvar, men ändå med hopp om framtiden. Och den andra låten, det är en typisk västgötsk triolpolska som jag har skrivit för att låta så traditionell som möjligt. Och den har jag tillägnat min kära fiolare Jenny Gustafsson som jag har haft nu i några år. Och den tycker jag att hon ska ha. Så den är till dig, Jenny. Thank you.
den låten som vi precis hörde, den heter Vykortet och den har jag skrivit. Och vad jag än gör när jag sätter mig ner och skriver låtar så blir det melankoliska valser. Det är liksom min grej. Och den här låten känner jag verkligen handlar om känslan av att man faktiskt saknar någonting väldigt, väldigt mycket. Man liksom tittar ut genom fönstret och ser en lite sådär grådeppig dag, kanske duggar lite. Och så känner man, vad jag längtar efter den här personen, eller vad jag längtar efter det här sammanhanget. Jag längtar efter att få känna det igen. Och det känns ju som att vi alla är lite i den situationen just nu kanske, med rådande omständigheter i världen. Men nu blir det någonting helt annat än melankoliska valser, ska ni veta. Ja, om ni har räknat oss så kanske ni förstår att vi är inne på vår sista låt nu. Och det är dags för mig att presentera min låt. Och när jag komponerar så blir det väldigt lätt många ackord. Och detta kan bli ett problem. Så jag fick i alla fall en uppgift att skriva en låt med så få olika ackord som möjligt. Och till min stora förvåning tyckte jag att melodin blev väldigt bra. Så därför valde jag att arrangera den och ha med den på den här konserten. Och innan vi startar, eller kör igång sista låten, så vill jag ta upp några till av mina kompisar på scen. Och jag vill också passa på att tacka de som har hjälpt till med ljud och ljus. Det är Thomas och Hjalmar, våra kompisar. Okej, här kommer sista låten och den heter Små citrus kottis.